Det är torsdag och rapportperiodens mest hektiska dag. Rapporterna de är spretiga och rörelserna stora. Varmt välkommen till Börslunch. För att bringa klarhet här i rapportdjungeln så har vi kallat in Lars Söderfjell, förvaltare på Ålandsbanken, och Stefan Olofsson, förvaltare på Sensor. Välkomna båda två. Tack så mycket. Jag tycker det ändå ser ganska pigga ut. Ja, det var en tidig morgon, men det rullar på. Det är som det är. Jag tänkte innan vi går in på specifika rapporter så har jag en helt annan fråga. Återköp. Jag noterade igår efter stängning så tror jag det kom 3-4 återköpsprogram. Svenska börsen. Ytterligare några tidigare på dagen. Det kom ett till idag från Stillfront. Det känns som att det ökar i takt. Och vi har ju Ericsson med oss som åtminstone öppnade upp för återköp. Era tankar kring det här? Varför kommer det nu? Är det bra? Är det dåligt? Dels så tror jag väl att det kan vara en konsekvens av att många bolag upplever att de har bra balansräkningar och känner sig lite mer trygga vad det gäller konjunkturen. Så här, okej, vi ser det här och då kan vi använda en del för återköp. Som positiv signal. Som en positiv signal. Och sen så kan det också bara vara liksom att man känner att det är den bästa investeringen vi kan göra just nu. Med tanke på värdering och annat, snarare än att köpa någonting annat som är högt värderat. Stefan, vad har du för tankar om Nej, men vi gillar återköp och framförallt är det positivt att bolag med låg värdering återköper. Och jag tycker ju att banken ska köpa tillbaka och det gör ju några. Och sen hade vi hoppats kanske att Handelsbanken skulle köpa tillbaka, det har vi framfört tidigare då, men de har inte gjort det. Det finns ju en sån här gammal nidbild framförallt från den amerikanska marknaden att återköp kommer när kurserna står som högst. Det är sällan det är återköp när kursen är på botten. Jag tycker man har sett lite nytt med oss. Det stämmer bra med hur det har sett ut i den svenska marknaden också liksom tidigare. Men senare åren, det var ganska mycket SEB som gick i bräschen för det där. Att de så vi ska inte bränna av hela fyrverkeriet på ett år eller på en gång. Så det här ska vara ett återkommande inslag i vår kapitalallokering och göra det möjligt för oss att vara lite mer flexibla som ett komplement till den ordinarie utdelningen. Det här tycker jag är jättebra. Vi såg ju till exempel Swedish Match köpte tillbaka egna aktier under väldigt lång tid. Sådana återköpsprogram gillar vi när man köper kanske 2% per år och ger en hyfsad direktavkastning och har råd med det. Jag tycker att Evolution är väl praktexemplet på när man inte återköper som högst. Det går ju ganska dåligt när man ligger med sina återköpsprogram. Lyfter ändå inte. Nej. Det kan vi återkomma till, tänker jag. Ska vi ta rapporterna då? Jag tänkte vi gör den här klassiska bilden. Vi tittar på några av de större rörelserna och en sån här dag så missar man ju givetvis det mesta. Vi ska prata om Volvo Cars, det är givetvis den som sticker ut. Men igen, ganska stora rörelser får man väl ändå säga. Elin nämnde Evolution. Stefan, ni har ägt Evolution, men inte nu, om jag tolkar det rätt. Nej, det var många år sedan vi ägde Evolution, men den är alltid intressant att följa med tanke på all dramatik som sker i det här bolaget. Kursmässigt så har det ju varit en väldig kräftgång de senaste 5 åren skulle jag säga. Och det beror ju på alla de problem som bolaget har utstått med regulatoriska problem, framförallt i olika länder, och det fortsätter ju. Sen har man ju mycket att man stjäl deras data, deras streamingtjänster, framförallt i Asien då, eller i Asien, när de då försöker komma rätt med det. Problemet verkar vara väldigt svårlöst. Sen har de ringfensat olika länder i Europa och det har också hämnat tillväxten. Så att, tittar man på rapporten i sig så var den ju svag över hela linjen tycker jag. Det enda som var lite positivt var väl att den här ringfencing kanske är över nu, den här dippen i Europa och det vänt upp lite där, annars var det svagt. Men var det så? För om man ändå tittar på hur kursen har gått inför, det är som du säger, den har liksom stadigt hackat neråt. Och så kommer en rapport som, den är sämre än väntat, men det är inte liksom katastrof, tycker jag. Nej, det är 5% sämre än väntat. Det är väl det att man kanske är väldigt osäker på om det blir förbättringar. Vdn är ju ganska svävande. Jag tror inte han riktigt vet själv när det vänder i Asien. Han hintar väl lite om att det har bottnat ut i Asien, men man har känt att det här kanske är så kvartalet innan också tycker jag. Men sen är ju värderingen väldigt låg. P-talet är ju under 10. Kommer prognoserna ner lite. Men det här, om man nu tar återköp här. De köper ju tillbaka för 5 miljarder euro. Eller 500 miljoner euro, det är ju 5,5 miljard under 2025. Och nästa år kommer de säkert köpa tillbaka minst lika mycket tror jag. För det har de råd med. Så att de köper ju tillbaka det delat på ett bolagsvärde på 36 miljarder. Det är ju 4%. Ja, någon gång så biter det. Någon gång biter det. Och så delar de ut kanske 4% också. Så det är ju riktigt kassako. Vi har ju resonerat om det kanske skulle kunna köpas ut från börsen någon gång. Men det har ju varit lite andra nyheter rörande Evolution. Det har ju varit det här med Playtech och Blackcube. Och Blackcube som skrev en
kritisk rapport, vissa kallar det blanka rapport. Och aktien gick ju väldigt dåligt när den väl kom, och sen så har man letat efter vem som har gjort det här beställningsjobbet, och så kom det fram nu i veckan att det verkar vara Playtex som är ett annat börsnoterat bolag i, jag tror, UK. Den aktien föll ganska kraftigt när det här kom fram. Någon reflektion kring det här och att någon form av häxjakt åt båda hållen, vill jag påstå? Ja, det blir ju spännande här. Det kommer väl bli en juridisk tvist här då. Och då kommer man få ytterligare tryck på vad som är sant och vad som inte är sant. Vi tror ju på Evolution. Jag tror i alla fall Evolution har rätt. Och det kan ju öppna upp för väldigt stora skadestånd naturligtvis. Och i andra hand kan det väl solka Playtex rykte ännu mer kanske. Eller rykte, och kanske då kan Evolution vinna marknadsandelar. Men hur det där slutar, det vet vi inte. Och tolkningarna och uttalandena från vdn är också där att det får ta sin gilla gång, och så får man se vad som händer. Men det är väldigt stora belopp inblandade, för bolaget följer ju kanske på över 100 miljarder på väldigt kort tid, så det går ju ganska lätt att se hur stor skadan var. Jag tror annars någonting som kännetecknar rapportperioden, det kanske vi säger varje gång, vad vet jag. Det är att det känns lite spretigt. Vi såg Dometic kom idag med en svag rapport. Fortsatt svag, skulle jag säga. 14:e kvartalet med negativ organisk tillväxt. Det var så pass, ja. Men om man liksom tittar då på konsumenter, någonting vi har ältat i flera år, känns det som. Det finns mycket positivt. Clas Ohlson exempelvis. Thule gick ganska bra. Vi har hört från andra. E-handlare har gått bra. Så att det är väldigt spretigt. Min spaning där är väl att så kallade small ticket items tenderar att gå bättre än de stora kapitalvaruinvesteringarna. Så att man verkar vara beredd att gå till Klasse och köpa lite nytt spik och sådana grejer. Men man är inte beredd att köpa en ny husvagn eller en ny RV ännu. Otroligt intressant. Vi hade liksom Lyko som var svagare idag. Vi hade Pando som pratade om en bra hotellmarknad. Hade sig ju för sig emot med att Lyko hade ja, men jag tror att de hade ju väldigt bra Q2 kommer jag. Jag vet jag vet inte, har du någon reflektion till att det är så spretigt? Thule var väl okej? Liksom. Ja, men marginalmässigt får de okej. Däremot tillväxten var ju inte över sig, men det vägdes ju upp att de hade en väldigt bra och Revolution var rätt bra också. Där också. Det är bara synd, den aktien hålls tillbaka över överhänget som finns med Altor och Nyrensten. Ja. Så att, får se om de ringer ikväll då. Ja, vi får väl se. Det börjar dra ihop sig i sig. Ja. Hade du några konsumentreflektioner, Stefan? Nej, men det är väl att det är väldigt mixade signaler, och alla sitter väl och hoppas och väntar på att konsumenterna ska riktigt bli köpsugna. För jag tror att det finns mycket kapital i ladorna hos många konsumenter, men de använder dem inte. Och det är väl det som är problemet. Och sen i Sverige kanske vi ligger mer i framkant på att konsumenter ska börja använda pengarna till visst mer, medan i USA kanske de är mer, det är fortfarande kanske försvagas från att fortsatt konsumerat mycket under lång tid. Men de kanske... Samtidigt när jag tittar på den här veckovisa detaljhandelsstatistiken Johnson Redbook Index i USA, det har otroligt stabil tillväxt. Legat i nominella termer, låt vara 5-6% i det intervallet. Egentligen hela vägen sen i april. Och jag trodde nog skulle ta en större smäll på det. Men det verkar ju som man fortsätter att spendera. Föremålen skiftar lite grann. På det viset. Så att spretigt, vi har ältat det också väldigt mycket. Fastigheter, rapportperioden började bra med platser, Atrium, MP3. Nu tänkte man nu. Sen kom Corem, sen kom Wihlborg, sen kom Castellum. Och där det, som vi lärde oss i morse, det tror jag är den enda sektorn i Sverige som har haft uppjusterade vinstestimat i år. Men ändå... Mycket har i och för sig, tittar man underliggande så har det inte varit så eländigt i verkstad, men valutorna har ju tagit ut rätt mycket. Men det är ju väldigt olika uttalanden där i vd-orden. Atrium Ljungberg var ju väldigt positivt, tyckte jag. Väldigt, men klart positivt. Så läser man Rutgers så han säger tvärtom. Så och det var ytterligare någon som sa att det värsta är fortfarande framför oss. Vad hade vi mer? Vi måste nämna Volvo Cars. Jag tänkte säga, vi kanske köper bilar fortfarande. Och 30%. Ja, det var väl inte riktigt försäljningen som överraskade positivt, utan framförallt, för den var ju delvis känd också. Utan det var ett sparprogrammet som Håkan Samuelsson lanserade här när han kom tillbaka som vd. Fick effekt mycket tidigare än vad någon hade väntat sig. Det var lite kul att träffa Håkan i ett sammanhang förut, och han sa, vad var de 3 första beslut som du tog som vd? Han sa att första var liksom en back to office. Man kan inte jobba hemifrån och bygga företag. Håller med honom om det. Jag behöver en ny finansorganisation, för de förra kunde uppenbarligen inte räkna. Det var inte riktigt så han sa, men det var andemeningen i det. Och tredje biten, 3000 pers måste bort. Och det finns inget annat sätt att ta ut så mycket kostnader för att vi ska bli konkurrenskraftiga. Så jag sa det liksom efter det där mötet att jag ska plocka fram den här frysboxen och sätta den på upptidning, och så här i efterhand, jag borde
har lagt den i mikrovågsugnen och satt den på. Men 25% av free float i Volvo Cars var blankat. Och free floaten är ganska låg. Den är ganska låg liksom, så att jag förstår att det blir stora effekter på en sån här rapport. Samtidigt är den ju väldigt lågt värderad i förhållande till hur mycket de tjänar det här kvartalet. Om man räknar det gånger 4, då blir det inte mycket. Vi såg en graf på kursutvecklingen i år som visar det här kraftiga uppticket. Men jag vill nästan visa den grafen. Där är den ser ju väldigt anmärkningsvärd ut. Men kan vi inte få upp den här grafen som visar sen noteringen? I perspektiv. Då man får lite perspektiv. En liten ryckning på botten där. Ja, det är en ganska stor bit kvar. Du kanske också kan förklara lite grann. Nej, men om man ser också, i år har det varit, eller senaste halvåret och året har det varit nästan perfekt storm för de här. Om det finns något bilbolag som varit felpositionerat i förhållande till handelskriget så är det ju Volvo Cars. Det finns liksom inget att säga, utan man får bara börja bygga om, flytta produktion, göra sådana här saker, och det tar ju tid. Men kommer man igenom det här så då är det som Stefan säger, då är det rätt lågt värderat på de här nivåerna. De tjänar typ 6 miljarder det här kvartalet och ett börsvärde på 80 eller något sånt där. Jag vet inte vad de har riktigt. Och det lär ju bli en del vinstjusteringar ute bland analytiker. Det lär det ju bli. Vi pratade lite bank i början. Alltså det här är ju en sektorbank som har nästan alltid överraskat positivt. Här tittar jag har statistik som går bak till tredje kvartalet 2009 och fram till nu, jag tror det blir 65 kvartal någonting. Det är 7 kvartal som de har missat förväntningarna. Övrigt har bankerna slagit det. Det är skiftande kvalitet i bitsen förstås. Ibland är det liksom något trading netto som är bättre, men det är ofta liksom det som också gör att man avviker på nedsidan. Och i år har de ju gått fantastiskt bra. Äntligen, säger jag som har varit långbank. Och är långbank. Vi funderade mycket för att vi tyckte att SEB såg lite svagare ut än förväntat medan Swedbank var starkare. Men av aktierörelsen och tolken så ser det ut som det är tvärtom. Men det var det inte. Varför går det så bra för SEB när rapporten var så där? Just idag? Nej, men tycker jag är lite svårförklarat i alla fall. Jag tyckte väl att Swedbank var marginellt bättre kanske. Men det var framförallt att de slog resultatet väldigt kraftigt i procent. Men sen beror det ju naturligtvis på vilken rad det kommer in. De var egentligen ganska mycket inline på de här core räntenettot var förväntat. Så det... Jag tror att det har funnits en oro i SEB kring kapitaliseringen och så möjligheten att fortsätta med återköp. Det har funnits en story, det finns väl fortfarande en story om att man inte fick igenom internmodellerna i Baltikum skulle kunna medföra att man inte kunde fortsätta att köpa tillbaka aktier i samma takt. Men den här rapporten säger ju egentligen att de kommer att ligga på 300 punkter drygt i management buffer när året är slut, och då blir det nog svårt att inte fortsätta. Och de annonserade också, jag tror redan igår kväll. Men det återköpsprogrammet, det är redan draget från kapital. Men det kan komma ytterligare. Det lär nog tuffa på det sättet. Jag vill bara nämna att vi får Atlas Copco här om 2 minuter. Det blir spännande att se. Och i den anledningen kan vi titta på bankernas värdering mot just verkstad, som jag tror att Lars har skickat in en graf på. Ja, precis. Det finns en del kvar. Det är fortfarande lågt i förhållande till vad det var. Sen kommer frågan vilken det är som ska justeras. Men jag hör en del argument från analytiker att nu är det dags att sälja bank, för nu handlas de i nivå med 10-årssnittet. Problemet är att om man tittar på hur styrräntorna har varit, som är väldigt viktiga för bankernas räntenetto under en 10-årsperiod, som har ju varit 7 av 10 år på 0 eller minus till och med. Och det är ju inte en normal situation. Kommer man tillbaka till perioden innan finanskrisen, när bankerna värderades på normala räntenivåer, så handlas de snarare på 12, 13, 14 gånger i det fallet. Och då hade de dessutom så sämre balansräkningar än vad de har idag. Så att jag tycker det finns utrymme för att bankerna ska kunna fortsätta upp ett år till. Och sen är det ju så att nu kanske räntenettot bottnar här, inte detta kvartalet men kanske nästa kvartal, och då är det ju en bottennivå tror jag då, eftersom man inte tror på lägre sänkta räntor i Sverige. Och de andra divisionerna kommer ju gynnas av ökningar, så tror vi på volymer, så att det ser ju väldigt billigt ut tycker jag. Vilken bankaktie då? Nordea för mig. Nordea. Vi har också Nordea som första alternativ. Sen kan man ju till exempel Handelsbanken är ju lite tråkigare. Kanske man kan se mer som en obligation. Med vidhängande rörelse. Jag tänker SE-banken som kanske har en större företagsexponering. Om man nu tror, som alla tror, att vinsterna, att det kommer bli ett helt fantastiskt år nästa år konjunkturmässigt och vinstmässigt. Kommer de gynnas mer av det då?
Alltså, det vi såg i dagens rapport, det var att de inte riktigt har fått effekten av uppstället i kapitalmarknaden ännu. Men det borde komma under nästa kvartal med tanke på att det är väldigt mycket aktiviteter både på placings och IPO nu som verkar ska ut innan årsskiftet. Och det lär vi fortsätta in under nästa år förhoppningsvis. Sen gick ju Baltikum bra för både SEB och Swedbank, och Sverige då som man tror ska komma igång ligger ju lite som en extra morot att det kanske blir bättre flyt nästa år. 26 ska väl vinsterna bottna kanske och 27 ska de väl öka och det är ju snart 26. Så att... Nu vänder jag på min dator så Lars får se, för nu har nämligen Atlas Copco kommit in. Det ser väl ut som orderingången är oförändrad då, organiskt. Intäkterna ökar med 1%. Ja, det är väl nästan helt in line på orderingången får man väl ändå. 4,5 och förväntat 4,6. Ja. Rörelsemarginalen lite bättre. För du sa innan att orderingången är det vi framförallt ska ha koll på. Den och jag tror om man ska ha en stor rörelse i Atlaskursen, då ska det nog vara orderingången och vakuumteknik som ska överraska. Men det där såg ut som det var väldigt mycket inline. Ni får se när vakuumgången kommer. Ser ut som aktien går ner initialt på det här. Alltså, ordervolymer för vakuumutrustning minskade något drivet av svagare efterfrågan från halvledarindustrin, säger man. Ja, det är nog inte jättebra för Atlas. Vi kan väl titta, vi har tycker jag i alla fall, en väldigt rolig kursgraf på Atlas mot övriga verkstadsbolag som har rapporterat. Och den här fick både jag och Edin att sätta kaffet i, vad säger man? Halsen. Atlas laggar ju märkbart mot de övriga som har rapporterat, och det som sticker ut verkligen här är ju Sandvik som kommer i måndags. Reflektioner kring att det kan vara så stor skillnad? Ja, men man ska komma ihåg var man kommer från. Startpunkten är Atlas går in i det här året på ett p-tal på 27-28 gånger, och värdering spelar roll. Och kanske är det mest älskade. Och en av de mest älskade. Det är ett bra bolag. Ja. Men om man då har lite grann av ett mellanår vad det gäller ordertillväxt och inte minst vad det gäller vakuumteknik. Kom ihåg att det här är en aktie som har handlats nästan 1-1 med Semiconductor Index över en lång period. Och där är det liksom något som inte riktigt driver kursen. Sandvik, alltså, mycket av det som jag brukar kalla fulverkstad, då får jag alltid på skallen av bolagen. Så här, mer kortcykliska bolag, då, liksom, de har ju varit väldigt lågt värderade istället. Och så ser man att nu kommer konjunkturen, då är det ganska lätt att ta till och sätta på en högre multipel också. Men Sandvik sticker verkligen ut, för att den brukar ju följa metallpriserna i svenska kronor väldigt tajt. Senaste 6 månader så har den dragit iväg långt före. Jag tror vi har en graf på just det. Du skickar ändå Sandvik mot industri. Metaller, precis. Vad är dina tankar kring verkstad? Alla vill ju vara där med tanke på vinsterna vi pratade om förut. Cykliskt har vi globalt sett väldigt bra. Vi hoppas ju och tror att konjunkturen stärks nästa år, så att vi har ju ökat i verkstad sista tiden. Så att vi gillar verkstad, men samtidigt är värderingen ganska högt på dem, så att det gäller ju faktiskt att det blir vinsttillväxt de kommande åren för att de ska motivera de här kurserna, eller i alla fall gå vidare från de här nivåerna. De kanske inte går ner, men de måste liksom för att gå vidare kursmässigt. Och vi måste få det här vinstlyftet som alla pratar om nästa år. Ta ABB till exempel, var ju en fantastisk growth, och det är ju verksam i de bästa branscherna så att säga, men värderingen är ju därefter, så att kommer inte en vinstupptick nästa år så tror jag att kursen i bästa fall står still. Jag håller med er helt och hållet. Men vi tror som sagt på konjunkturuppgång, så att i sin marknadsutsikt då på kort sikt så skriver Atlas Copco att man förväntar sig att kundaktiviteten ska kvarstå på den nuvarande nivån. Det kanske är lite betryggande. Det var nog ganska väntat också. Det var vad jag såg de flesta previews. Det ser ut som Atlas handlas kring nollan, så kan jag säga just nu. Men vilka bolag gillar ni inom verkstadssektorn då? Är Atlas ett av dem, eller? Vi har ju de största övervikterna, så vi har just nu, det har varit Volvo, Sandvik, SKF, och vi har varit i den här kortcykliska delen av marknaden. Sen har vi haft ganska mycket ABB också, där har vi faktiskt minskat lite grann på slutet, just av det skäl som Stefan var inne på. Det börjar ta emot vad det gäller värderingen där. Om man inte liksom höjer ambitionsnivån dramatiskt här under hösten och gör det trovärdigt att man kan nå nya nivåer på lönsamheten. Nu så sitter man och skissar på ett ABB på marginaler runt 21% någonstans där kring. Men det är klart att Electrification gjorde ju över 24 nu senaste kvartalet. Är det här uthålligt, då kan även process-sidan och motion röra sig ditåt, så ja, varför inte? Samma bolag som du gillar? Ja, vi har ju också ABB, vi ligger väl kvar i dem. Sen har vi väl ganska mycket Alfa Laval som inte har kommit och rapporterat än. Här har värderingen faktiskt kommit ner. Här kommer Alfa. Kommer nästa vecka. Tror jag.
Vi tänkte vi skulle avsluta med lite telekom. Ericsson startade ju rapportperioden med buller och bång. Och när jag var liten då satt man alltid och tradade Ericsson mot Nokia. Det var i princip det enda man gjorde på mäklarborden på den tiden. Nokia upp 9% idag på sin rapport. Otroligt intressant kurs de här två emellan. Ja. Sista tiden säger ju en hel del. Ericsson laggar fortfarande lite grann. Lite grann på ett år. Drar man ut det här ett par år till så har Ericsson gått lite bättre å andra sidan. Så, Ericsson var fundamentalt sett en mer imponerande rapport än Nokia. Ja, den var verkligen urstark tycker jag. Och framförallt med rapporten var en sak. För att men det jag tyckte var spännande med Ericsson-rapporten var lite grann om en game changer för mig. Och det kommer från mig som har följt Ericsson sedan 1989. Det är att man erkänner ju att vi är inte ett tillväxtbolag längre. I och med att man säger att vi ska se över kapitalallokering, vi ökar återföringen till aktieägarna, antingen om det blir via utdelningar eller via återköp. Jätteviktigt tycker jag, bara att man ändrar självbilden där. Den andra delen, det är ju också implicit, vi ska inte kasta bort pengarna på dyra förvärv. Ja, nu vanligt sig det som kommer upp förstås direkt. Men går man tillbaka och tittar på historiken, det är väl, oavsett om det är Ericsson eller någon annan, det är jättesvårt att göra lyckade förvärv i den här industrin. Därför att man sitter alltid med 2 R&D-stackar och en ska bort. Och det brukar vara ganska smärtsamt. Nokia har ju upplevt det där med Alcatel, Lucent, Siemens och så vidare. Så att jag tycker det här är superpositivt signal. Och äger mycket Ericsson. Nej, vi har inget telekom, men det är intressant att Ericsson dessutom har väl fått fart på de här 2 andra divisionerna. Det är inte bara Network utan de andra har ju faktiskt visat väldigt bra siffror i det här kvartalet som var. Så att, det är billigt. Kul att det går bra för Ericsson tycker jag. Vad gör vi imorgon klockan 07.00? Just det, då kör vi börsfrukost är tillbaka 07.00. Det är ännu en jätterapportdag. Massa intressanta rapporter som vi kör här från desken, jag och Elin med inbjudna utvalda gäster. Och sen är det börslunch imorgon, 11.45 också förstås. Precis. Det ska bli väldigt kul. Missa inte det. Ha en fantastisk eftermiddag. Tack för att ni kom. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.